Okej. Okay. Ja, det kan det. Ja, det är bra.
Good game, guys. If the gap is right in front of you, take it right in front of you. Thank you. Kom igen nu! Ja! Kasta bort! Kom igen, Fredrik! Bra, Fredrik! Det är bra, grabbar! Ni har närmast på vägen till försöksningen. Well done. Straight for the try line. Well done. Good running lines and support. Henrik! Henrik! Bra, ta den nu! Support!
Support nu, Ekberg! Ropa teamet att du är där! Ropa! Bra! Exakt, det ser jättebra ut. Ni försvarar suverän. Så tar vi tillbaka bollen så ser ni vad vi kan göra med det. Ja, du kommer få se att försvarslinje, killar! Kom upp i försvarslinjen! Kom nära honom! Kom nära honom! Kan det svårt att passa så långt! Kom nära honom! Nu med bollen också! Härligt, ta det! Bra, Adam! Adam! Kom igen, bra! Alexander, that was a moment of brilliance. You kept the attack going, and you drew the defender. It was a bit of volleyball, but it worked. Support! Bra, grabbar! Härligt! Snyggt spelat! Bra, grabbar! Snyggt spelat! Killar, ni drar försvararna mot er och sen passar ni. Du ska gå igenom. Det är någon i bästa läge. Olof, ännu bättre än du ropar. Det är lättare att passa till dig. Jag finns vänster, jag finns här. Nu jagar ni på linje, grabbar. På linje, titta nu. Kom igen, kom igen. David! Exiles!
Men du, har du inte det? Tänk jag så istället att jag bara liksom gör det. Vas-y! Passe ton ballon! Passe ton ballon! Bien ça! Vilken ett annan fart! Vad gör du? Well done. Bra grabbar. Inget försvar där i rocken. Du tog det och gick. Enklaste vägen. Kom igen nu på linje, grabbar. Olof, den här för att jag får ut oss. Det är det här som jag har gjort. Det är det här som jag har hjälp honom! Häng med! Jag fattar fast här. Försvara! Är det slunt? Blir vi av med bollen så går vi om i försvar. Det kan vara märkt det, men det är inget. Timmy, är du inte här? Vi spelar så kommer du kolla. Det är bra, Patrik! Kom här! Bra, Andreas! Oplakage! Oplakage! Olof! Bra, Alexander! Bravo! Patrik! Patrik! Ja! Hej! Nu vinner han. Men här kan han vinna inte. Klara nu. Driv över.
Kalle! Jag sitter på sin plats, jag hela tiden. Det är en fråga. Upp på linje, upp på linje, upp på linje! Hur många är ni? Stanna med mig, då ser jag inte dig. Jag vet inte, kolla mig. Var är min tredje? Det ska vara en tredje kilo. Erik. Håll upp, William! Håll upp! Håll upp! Ja, helt ut. Okej. Hur många är ni fler? Vi är typ 10, 11, 12. Och vi kan låna någon. Ja. Ja. För våra normer är ju borta i Europa. Jag förstår det. Nej, men vi kan hitta på någonting, absolut. Ja. Ja, prata för att det är ännu bättre om det blir... Vad gör du med Hammar idag? Ja, kan du gå och kolla om... Jag... Ja, vad bra, vad bra. Det går ännu bättre för att jag har märkt att jag har jättesvårt att få ut mina... Ja, vilket är bra i för sig, men... Hur många Hammar idag? Jag vet inte alls. Jag tror honom. Mot 2? Nej, honom. Den där killen i alla fall. Ja, absolut. Hörde du, vi får en till till. Wow! Okej, men de får den. Kom igen! Den är vår, bra ja! Titta upp, det går nu, det går! Hej tjockar! Hörrni, vad är det för svar som är inne? Vem har bollbärare? En på nu, en på! Bra löst! Håll linjen gröna! Vi kommer tillbaka målen. Ja. Nej, Kalle, Kalle. Vart? Istället för, du har vadå, 10 va? You're right? Nummer 10, Kalle. Ja, och sätt dig lite. Adam! Yes. Think that. Framåt nu Timmy, framåt! Ja, ja, ja! Det blir så! Hjälp till, hjälp till! Usch. Hjälp till nu grabbar! Låt och titta!
Rak in, jag gröna! Lyft upp försvarslinjen, killar! Upp med linjen! Hjälp honom! Hjälp honom! Tryck, Henrik! Kom ut, Thomas! Bra, kom in! Bra! Så, ja! Hej, Josef! Hon är Roma! Det är en standard man vill se. Inte en ny.
problème on te donne. Hein. Et si c'est un center, they can unlock defense. Bien joué, hein. Très bien joué. C'est ton fils. Bra, Okej. Okej.